Lyckligt välkommen till Unghästen och trygga klassrum. En av Unghästens favoritövningar är Anonyma lappar. Då får eleverna en penna och ett papper. Och På det här pappret får man skriva ner tankar, känslor, åsikter eller frågor om ett ämne vi just har tagit upp. Vi kanske har sett en film, läst en bok eller kanske sett en teaterföreställning. Jag som pedagog ska påminna eleverna att jag kommer att läsa upp alla lappar och jag lovar att ingen lapp kommer att åka på villovägar. Det här är en jättebra övning. Här får vi som vuxna möjlighet att höra vad eleverna vill prata om och inte vad vi som vuxen tror att eleverna vill prata om. några av tusentals lappar som unghästen har fått. När vi har jobbat med olika ämnen. Kom ihåg att säga till era elever att lapparna skrivs individuellt och helt anonymt. Provprata. Det är att berätta vad man tänker på eller funderar över utan att för den sakens skull ha tänkt tanken helt klart. Vi brukar uppmuntra de elever vi möter ute på skolorna att provprata. Rundan kan vara starten på ett provprat. och Man kan också sitta i smågrupper om två och tre, i så kallade bikupor, och diskutera. I ett tryggt klimat är det lätt att provprata. Och I provpratet föds kraften att förändra och lämna åskådarrollen även utanför klassrummet. Att provprata är ett sätt att börja verbalisera och sätta ord på sina tankar och känslor. Niklas, ja. vad, vad tänker du? Behöver alla en kompis? En bra fråga. Uh, nej. Det behöver ju inte alla. Jag tänker, det finns ju Många som har valt nej. att kliva av samhället. till exempel att eh, nej, vänta, isolera vänta, sig vänta, någonstans. vänta nu, Niklas. Hur, hur, nu förstår jag inte hur, hur, hur du riktigt tänker. nej men jag tänker då, Det finns ju människor som, som uttrycker att de har inget behov av att, av att ha vänner eller kompisar. Jag, jag frågar, jag, jag, jag frågar liksom dig en enkel fråga. Behöver alla en kompis? Det är väl ganska självklart? att man behöver det att alltså nej, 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 de flesta vill till Ja, ha Men vad vill du? Jo, nej, men Jag vill ha kompisar. Ja, men säg det, då! Du behöver men, inte vara hon... så speciell speciell. Behöver men... alla en kompis? Ja. man tänks... ja. Ja, tack. Ja. Förlåt. Alltid när unghästen leder övningar och lekar så har vi följande regler. Fyra heliga regler som gäller alla övningar. Alla får provprata och uttrycka sin åsikt. Det är okej okay att ändra åsikt. Det finns inget rätt eller fel. Jag bestämmer vad jag tycker. Alla lyssnar. Ingen får kommentera. Totalförbud mot kommentarer som hur kan du tycka så? Niklas, vad tänker du? Behöver alla en kompis? Bra fråga. Nej, jag tror inte alla behöver en kompis. I alla fall finns det de som hävdar att de inte är intresserade av, av sociala kontakter. Mm. Men vad tänker du själv då? Nej, jag tänker... Jag, jag, jag skulle ju... Jag blir lite rädd bara av tanken att jag inte skulle ha någon kompis eller vän. Mm. Det är jätteviktigt för mig att ha, att ha ett rikt, rikt socialt liv. Mm. Så för mig så, så skulle det verkligen svaret vara ja. Men som sagt, det finns ju många som, som väljer att kliva av både samhälle och sociala sammanhang och som helt enkelt ja, väljer bort andra människor. Just det. Mm. Ja. Tack för din tanke. Jag vet inte. Det är ett ganska vanligt svar om man frågar elever hur de mår och hur det känns. Vi är ganska många som inte har koll på våra känslor, varför vi har dem. Är de farliga eller så? Var i kroppen sitter de? Hur påverkar de mig? Tänk att du som pedagog, att det är viktigt att jobba med känslor i klassen så att eleverna förstår att känslan i sig är inte farlig. Den vill visa dig någonting. Och Har man till exempel koll på att ja men idag så känner jag mig orolig. Jag har en oro i kroppen och jag kan uttrycka det. Då är det ju också lättare att, för dig som pedagog att hjälpa eleven och prata vidare, istället för att bara få svaret Hur är det? Jag vet inte. Jag är en av er som äter lunch i en skolmatsal någonstans i Sverige. Ibland tar jag en paus i personalrummet. Jag lyssnar på pratet. Hur gör man med elever som inte lyssnar? Vad gör jag med elever som inte lyfter ett finger? Ofta handlar snacket i fikarummet om föräldrar som lägger all skuld på skolan, som därför inte vill samarbeta. Mina kollegor delar ofta en önskan om att elever ska sköta sig så att de själva kan fokusera på undervisningen. Enkla önskemål kanske. Men utan ett tryggt samtalsklimat i klassrummet som bygger på goda relationer mellan lärare och elev är det tyvärr ofta önskedrömmar. Säg till eleven som kämpar. ”Jag vet att du kan. Jag hjälper dig.” Ibland tänker jag att jag räddar liv. Att barnet som aldrig fick den där kramen ändå får den av mig. Ramen och kramen. Elevernas framsteg när de vågar lita på sin egen förmåga och sträcker på sig får mig att växa. Det är deras insats, men jag får följa med på resan. Fatta vilket jobb jag har. Jag fick vara med Unghästen och ta fram den här boken. Min del har ju handlat mycket om hur man kan bemöta ungdomar som mår psykiskt dåligt eftersom det gör jag i min yrkesroll. Eh, mitt råd till pedagogerna har varit att lyssna, ställa frågor och hjälpa ungdomen vidare till någon som faktiskt kan hjälpa dem. För det är inte pedagogens ansvar att ta hand om ungdomar som mår dåligt. Det måste föräldrar och elevhälsan bidra till. Eh, när man träffar på ungdomar som mår dåligt eller man uppmärksammar en ungdom som mår dåligt så är det väldigt viktigt att man som privatperson, lärare, förälder eller medmänniska ställer frågor till ungdomen. Eh, och ibland kan det vara så att de inte vill svara. Men det gäller att inte ge upp. Och frågor som man kan ställa är Hur mår du? Eller man kan också uttrycka att man själv är orolig för att man ser att ungdomen på något sätt signalerar att den inte mår bra. Och då kan man också utforska svaren lite grann genom att ställa frågan ja, men Vad betyder det om ungdomen säger att den mår dåligt? Eller så kan man säga Du vet att jag finns här och är det så att du vill berätta så kan du Hör av dig till mig, men jag kommer också att fråga när vi syns nästa gång. Om du som pedagog träffar en ungdom som berättar något för dig, att den mår dåligt eller så, och sen blir det så att ungdomen inte vill att du ska berätta för föräldrarna eller för någon annan. Så försök att avstå från att ge löften. Det är för att Sådana hemligheter kan man inte hålla på. Man måste försöka förstå föräldrarnas situation också. Alla, vill, alla föräldrar vill veta om ens ungdom mår dåligt. Alla föräldrar vill sina ungdomar väl. Och därför är det extra viktigt att man har en kommunikation med ungdomen. Att Till exempelvis, det du berättar för mig gör mig så orolig att jag måste ta kontakt med dina föräldrar. Jag kommer att följa dig hem eller jag hjälper dig till elevhälsan som kan hjälpa dig att prata med dina föräldrar. Är du orolig för någon? Tre enkla meningar inför svåra samtal. Fråga. Mår du psykiskt dåligt? Om svaret är ja, fråga vidare. Vad innebär det? Stanna inte vid öppna frågor. Fråga om det svåraste. Ställ raka, korta och tydliga frågor. Vad betyder det att du mår dåligt? Tänker du ibland att du inte vill leva? Om svaret är ja, frågar du vidare. Okej, okay, hur ofta tänker du på det? Har du gjort planer? Har du skrivit ett avskedsbrev? Det var läskigt att säga ifrån, men sen kändes det bra att vi gjorde det. Fråga hur mår du? Även om du inte får svar första gången, så ge inte upp. Fråga nästa gång ni träffas. Hur mår du? Lyssna. Även om du har tusen andra saker som du behöver göra precis just nu så lyssna. Agera. Jag vill gärna hjälpa dig. Om inte jag kan, så följer jag dig till en annan vuxen som kan hjälpa dig.